Dear Backer, it's almost exactly 2 years ago since you helped me finance an editor for my documentary, The Pirate Bay Away from Keyboard. Today, it's the last day of the editing process, and I've been sitting locked up here in an editing studio in central Copenhagen for the past 5 months, and today we have a 90-minute film, rough cut, minus color grading, sound design and music, laying on the timeline. Today I was thinking I'm going to let you have a glimpse of the editing process and meet the dude that you helped me finance. His name is Per Kåre Kirkegaard, and he's a really sweet guy. Not only did you make it possible for me to hire a dude that made my film a much better piece, but also you made it possible for me to grow and develop as a filmmaker and as a storyteller. I'm really thankful for that, and I'm also really thankful for the fact that you're some patient people out there. This film will be released late 2012, early 2013, depending on what film festival picks it up. So stay tuned, and thanks so much for your patience. Då ska vi till Svea hovrätt. Ja, är ni själv, är du själv förberedd tycker du? Alltså det är ju inte så mycket förberedelse för, känns det. Nej. Det är ju som det är alltid på något sätt. Det här gör man ju så ofta nu, känns det. Ja. Har ni några andra pågående rättegångar? Ja, det är ju tvistemålen. Har ni några andra pågående rättegångar? Ja, det är ju tvistemålen. Just det, de pågår ju bara vid vittnesgrejerna. Men hur många är det egentligen? Är det... Ja, en i Italien, en i Holland, en i Danmark som inte vi kallar det i. Finns det i Norge som inte vi kallar det i. Kuwait, Irland, något mer.